Jag älskar att vara utomhus. Annars är det nog varit konstigt att jag hamnar här. Vattnet och friluftslivet, det är vad som tilltalar mig. Det kan bli rätt kallt och tufft, men det är också jävligt kul. Det här är min arbetsplats, och där är jag. I regel jobbar vi i team om tre i dyklagen. En i vattnet, en dykskötare som serverar och en dykledare som har koll på läget. Känns lite som ett privilegium att få arbeta i vattnet året runt så här. Vi har ju aldrig tråkigt, för det är alltid något nytt som händer eller ska göras. Det är väl charmen i det hela. Jag tror inte så många förstår riktigt vad vi dyker och gör under ytan. Egentligen gör vi allting som byggarbetare på land gör, fast under vatten. Det handlar till stor del om teamwork också, såklart. Jag kommer upp vatten, kom på. Yes, jag fixar det. Jonas stötte på problem där nere, men en kofot ska nog lösa saken. Det gäller att gilla hela vatten- och utomhusgrejen i det här yrket. Det är väl därför jag spenderar fritiden på vattnet också, även när vi inte ligger ute.